Alltså kolla, det här är hysteriskt roligt. I Aftonbladet. Fråga, vad händer om inte alla vaccinerar sig? Det är en bra fråga. Svar. Problematiken är belastningen på sjukvården. Dödstalen kommer inte påverka särskilt eftersom de allra flesta som riskerar att dö till följd av sjukdomen är vaccinerade. Va? Men belastningen på sjukvården påverkas, så vi alla vinner på att folk går och vaccinerar sig. Det låter inte som att man vinner på att gå och vaccinera sig. Vad vinner man? En kista? Shit. Det står också så här. Hur många måste vaccinera sig 2022 för att vi ska stoppa pandemin? Bra fråga, vill alla veta. Det är svårt att ge en siffra, men många som läggs in på IVA är ovaccinerade. Vi har en hög vaccinationstäckning, men vi ser en liten grupp som inte är vaccinerad och det påverkar belastningen på sjukvården. Varför? Det är en liten grupp som inte är vaccinerade, men det är den lilla gruppen som belastar sjukvården. Har också visat sig inte vara sant, men det är kul att se hur de svarar. Det pekar på att vaccinationstäckningen måste vara väldigt hög för att slippa belastningen på sjukvården. Det sa du precis att den är. Folk måste gå och vaccinera sig. Det var också slutet på svaret på den frågan. Folk måste gå och vaccinera sig. Så alla vinner på att folk går och vaccinerar sig. Vaccinera dig! Även om du dör. Va? Vem lyssnar ens längre? Ingen lyssnar längre. Det här är ju bara roligt. Det är hysteriskt kul. Ingen lyssnar längre. Lyd inte de här nya restriktionerna. Gå på restauranger som vanligt. Låt företagare och restauranger själva ta ansvar för vilka rekommendationer de väljer att följa. För de som bär ansvaret för det, inte FHM. Så lyd inte. Ha inte på dig ansiktsmasker om du mår dåligt av det och om du inte vill. Vaccinera dig inte om du inte vill. Respektera alla för den människa de är, som vi alltid har gjort. Lyd inte. Du som är vaccinerad, använd inte covidpasset. Om det är solidaritet vi pratar om, så är detta det som är solidariskt. Att stå för allas friheter och mänskliga rättigheter och inte dela upp människor i grupper. Så även om du vill vaccinera dig, gör det för dig själv, men använd inte passet. Det är efterblivet.